hjälper Dr. Rogén om ni vet hur allting är så vanligt igen. Faktiskt. Bara för att jag precis kollat på vinhyllan precis. Faktiskt. Som jag inte gjort på jättelänge nu. Jag gjorde det i vintras i februari faktiskt. Det var jättelänge sedan nu. Det var ju på stängen nu här. Februari, mars, april, maj. Det är 3 månader nu faktiskt. Så det har verkligen gått 3 månader nu. Så det är därför egentligen. Men nu är allting så vanligt igen. Och inte bara det. Idag är det också helt fantastiskt värld idag också. De här. Bara en sån sak. Och om du undrar varför jag har på mig det här på mig idag. Nu vet jag att det här är finkläder. Du vet att det här är redan. De här kläderna på mig är ju egentligen finkläder egentligen. Det är det ju. Men man behöver inte ha det här som finkläder egentligen. Man behöver inte ha det. Man kan också ha det som vårkläder också faktiskt. Och det är de här faktiskt som är kläderna. För de här fick jag fylla år. Inte faktiskt. Den här blusan faktiskt. Om ni minns det. I år faktiskt, inte förra året. För förra året fick jag samma blus fast en annan. Med olika färger faktiskt. Jag hann precis skära klart den sista videon på vinhyllan. Precis innan jag tror var 5:30. För jag ska gå snart, inte riktigt. Jag ska gå toaletten en gång till. Faktiskt så jag hinner det. Jag har också ätit frukost. Alldeles nyss. Macka med sena på. Även druckit smoothie och mediciner som vanligt faktiskt. Det är väldigt annorlunda att ni kan starta den här kanske sen mycket sedan faktiskt. Men det är sant, jag åt det bara för att jag med sina på. Det beror på inte att jag, det är inte så här, det beror på inte att nej, så här, det är bara att jag har blivit galen egentligen på julen egentligen. Egentligen, jag har ju liksom vlogg på det tidigare. Att jag brukar ha det på skinkan på julen faktiskt. För det är faktiskt sant, det är mycket jag har ju. Men nu åt jag det bara för att jag vill ha det. Bara sådär. Idag är fantastiskt väder idag. Och idag ska jag ha jobb som vanligt igen, som vanligt. Just i de här kläderna. Faktiskt, det här veckan jobbar jag bara 4 dagar faktiskt. Idag, måndag, imorgon, tisdag, onsdag och torsdag bara. För på fredag så är jag ledig nämligen. Och inte bara det, min mormor fyller också år då. Faktiskt, och dagens tid är ju som det är med. Innan att jag leder då, utan min mormor fyller år. Faktiskt, nu på fredag så fyller Victorias mormor år. Så missar den här vloggen nu, hörrni. Och dessutom inte bara att den här vloggen är just om min mormor, utan nästa vlogg kommer en helt annan vlogg faktiskt. Och det är också om en låt faktiskt. Och det blir ju som först så kommer jag göra en låt om Moje som var först innan. Först. Och då blir det den här, att hans låt heter det. Moje har gjort en låt som heter var lidande det var med bananerna. Och sen kommer jag också en till sån fast samma låt efter det. Faktiskt om ta mig till havet faktiskt, att det passar perfekt till sommaren också. Så det är där man annat. Och sen kommer jag också att jag tecknade till försäkrings skull till min ja att jag jo nej förstås det blir inte alls, utan det blir faktiskt just om mig, men om mamma att göra faktiskt. För jag tecknade ju till, jag tecknade ju sol, vind och vatten på hennes 50-årskalas för många år sedan nu, för 9 år sedan. Det blev en vlogg på det var natt att jag gjorde det. Och sen kom jag en till vlogg om att jag tecknade till Gällstads låt för kärlekens skull på min brorsas bröllop till och med. Så, eller ja, på själva bröllopsfesten. Så lite mer vloggar kommer det självklart. Den här veckan, men också blir det lite mer på fredagen, lite grann, inte mycket. Faktiskt. Så missa den här vloggen nu. Underbar det. Sist men inte minst innan sig då, så ska jag säga att vill ni ha med lite mer filmtips på filmer, eller om ni vill ha mer godsvloggar som jag har gjort tidigare, eller en gång tidigare med Tindra, eller om ni vill ha, eller om ni ser mer mig, så kommer jag självklart göra
lite mer vloggar självklart. Jag kommer börja göra det som jag sa innan. Och så kommer jag också självklart, om ni vill se med mig, så kommer jag absolut göra mer tips och olika saker. Jag kommer också informera om saker. Men också kommer jag självklart också inte bara det. Jag kommer också göra lite mer privata vloggar om just Rångedal såklart. Inte om Vinhyllan. Inte om Vinhyllan, nej eller inte nej. Eller inte faktiskt. Så det blir, om ni vill se med mig så kommer jag mer tips, mer informationer. Och självklart lite mer privata vloggar om Rångedal, inte om Vinhyllan, nej, utan andra grejer. Nya privata vloggar om dem. Så du har nya privata vloggar om Rångedal. Det är såklart. Och sen kommer jag också göra lite, inte bara om Rångedal, jag kommer också göra någon vlogg om Amy Diamond och att hon har varit med och typ så, fast hon, ja. Hon har varit med i musikalen, det har hon, men hon har utbildat sig som frisör, så det kommer jag göra vlogg på om annat också. Så det är lite mer vlogg jag tänker om olika kändisar, självklart. Och lite om mig såklart, så lite mer om det. Men också lite, ja, vad vet jag. Så lite frågor, kan ni säga om ni är med mig så ställer frågor till mig. Så vi ses nästa vlogg om just Moje. Så missa inte det. Ha det bäst nu. Gå sommar.